Ja, välkomna till lunchföredrag från Riksarkivet. Fantastiskt kul att det är så många som är med. Jag heter Claes Westling på Riksarkivet och att... Nej. Hörs jag nu? Ja, förlåt. Ja. Jag ska börja med att lite kort berätta om föredragsserien innan jag lämnar över till dagens gäst Maria som ska berätta om digitala forskarsalen. Inom Riksarkivet finns kunskap om arkivens innehåll och funktion i samhället och om användning av dem. För att dela med oss av den här kunskapen så erbjuder vi den här serien digitala föredrag och vi kommer att berätta om historiska händelser och företeelser, vad som finns i arkiven och hur du hittar information hos oss. Jag har valt att hålla de här föredragen vid lunchtid för att så många som möjligt ska kunna delta. De spelas in och publiceras i Riksarkivets YouTube-kanal där de ligger kvar i 14 dagar. Passa gärna på att ställa frågor under föredraget här i chatten så ska vi försöka besvara dem så många vi kan under de sista 10-15 minuterna av den här timmen. Och nu till dagens gäst Maria som ska berätta om digitala forskarsalen. Varsågod Maria. Tack Claes. Ja, jag heter alltså Maria Mäler och jobbar då på Riksarkivet Ramsele. Där jag jobbar på Riksarkivets kundtjänst. Och ska då visa digitala forskarsalen idag. Vad man kan hitta och hur man hittar det. Det är ju inte helt lätt alla gånger att hitta de olika arkiven. Det är ju gratis för alla att gå in i den digitala forskarsalen sedan februari 2018. Men vill man få tillgång till det material som är mellan 70 och 110 år, då krävs det att man har en inloggning. Men det är gratis att göra ett användarkonto. Och det här är ju då startsidan på Riksarkivets söktjänst där det finns både den digitala forskarsalen och den nationella arkivdatabasen. Det finns lite olika vägar in till den digitala forskarsalen. Man kan klicka där det står digitala forskarsalen. Och upp ett antal rutor med ämnesområde, specialsök, alfabetisk lista, nyskannade volymer, nedladdningsbara datamängder och handskriftstolkningen. Men specialsök, vi väljer den. Och där finns det ett antal arkiv under skannat och även de här databaserna då. Men då, det här är ju inte bara de arkiv som finns digitaliserade eller skannat, utan det är de arkiv som det finns någon form av sökfunktion i. Vi ska börja i folkräkningarna. Det är ju den oftast som man kanske börjar med när man ska börja och till exempel släktforskare, om man har ett namn. Maria, kan du hålla micken lite längre ifrån? Tack. Okay. Så där. Här kan man ju söka på namn, födelseår, födelseförsamling etc. Och folkräkningarna finns ju då vart tionde år från 1860. Fram till och med 1930 som vi registrerat och gjort sökbara. 1860 och 1870 där är det bara enstaka län. Så att 1880 och fram till 1910 det är de folkräkningar som i dagsläget är kompletta. 1930 håller vi på med och publicerar allt eftersom. Det finns något som heter fler sökalternativ.
under sökrutan. Och där kan man klicka och då får man upp en himla massa olika saker som man kan söka på. Men bara för att man har en massa sökalternativ så innebär det inte att man fyller i alla de här. Utan jag brukar säga, skriv inte så mycket. Det är bättre att få lite fler träffar. Och folkräkningen, den är ju registrerad källtroget. Så där får man tänka på stavningen. Till exempel Karl med K eller C. Och göra en sökning efter min morfar som jag vet hette Oskar Kilberg. Och han var född 1909. Men eftersom jag nu vet att barn i folkräkningen oftast inte har något efternamn, så skriver jag inget efternamn, utan jag väljer att skriva det på faderns efternamn. Och jag en träff. Nils Oskar. Och här ser man då alla personerna i hushållet. Hans far och mor. Och alla hans syskon som då bodde hemma. Och då ser ni då att ingen av de här barnen har något efternamn. Om jag klickar på bilden här då, så får jag komma till underlaget utifrån det vi har gjort registreringen. Och här nere då finns Per Jakob Henrik Kilberg och längst ner då min morfar Oskar Kilberg född 1909. En folkräkning ger ju inte så mycket uppgifter, inte i alla fall fram till de här 1910. Man får veta personernas namn, man får veta yrke, födelseår, vilket län och församling de är födda och vart de då bor för tillfället då. Och det här var ju då 1910. Jag då går tillbaka och så tar jag bort det här efternamnet på fadern och så skriver jag på honom istället. Får jag någon träff då? Ja, men då är det i 1930 års folkräkning. Och det beror ju då på att då är han ju gift och har två stycken barn då. Som är födda då före 1930 eller år 1930. I 1930 års folkräkning, där får man mer uppgifter om personerna. För här då kan man se då att Nils Oskar Kilberg då, han bor i Östergransjö då i Helgum. Man får visning till i vilken sida i församlingsboken, i kyrkoarkivets material, som man kan hitta familjen. Man får veta då att han är född 1909 i Helgum och vilket yrke han har. Han är fanerfabriksarbetare. Att han är gift år 1930. Skolbildningen som var då en trea som är jämförbar med småskola och folkskola. Han har en inkomst på 1200 kronor. Och här kan man ju även också då klicka på bildknappen och se underlaget då. Och då ser ju de lite annorlunda ut här då. Det är ju mycket, mycket mer uppgifter om personerna. Den första folkräkningen som Riksarkivet svar på den tiden registrerade var 1890 års folkräkning. Och tanken med att göra en folkräkning sökbar, det var att man skulle
kunna klä på de här personerna lite mer information om man hade det. Till exempel om man visste att någon hade emigrerat, så skulle andra som sökte efter de här få den informationen. Min förra chef, han skulle upp till Västerbotten och besöka släktforskarföreningen där för många år sedan. Och så ville han ha ett bra exempel och visa där då. Då fanns bara 1890 års folkräkning. Och då hittade han den här mannen, Johan Johansson, som då var boende i Älglund i Bygdeå församling. Han var före detta hemmansägare, en gift man. Men det som gjorde att han blev lite intresserad, det var att det stod livstidsfånge. Och om man då klickar även på hustrun, Anna Katarina, så står det samma sak på henne. Så då tog han kontakt med en kollega uppe i Umeå och bad att hon skulle undersöka vad det här var då. Och det resulterade i den här kommentaren. Alltså det var ju så att den här Johan Johansson och Anna Katarina, de hade köpt ett torp. Och fick då förgångsman på fördrå, som vi säger. Alltså de fick en man in på som skulle ha mat och husrum, kläder, brännvin och snus. Och det där blev väl lite ohållbart och så de tog helt enkelt och gav han lite gift. Så han dog. Och det gick väldigt bra till en början, men att börja gå på byn att det där inte hade gått rätt till, så man gjorde en gravöppning helt enkelt och obducerade honom, och det visade sig att han var arsenikförgiftad då. Så båda de här, Johan Johansson och Anna Katarina, de blev dömda till livstidsfängelse då, som då var 25 år. Så är ni intresserad så kan ni ju gå in och läsa hela den där historien som står där. Ja, frigivna straffarbetsfångar finns det en databas som heter. När man har fått av de här undersök så har man alltid den här rullisten med sig, så att man lätt kan välja något annat arkiv som man vill titta på. Och frigivna straffarbetsfångar, det är ju en databas med bilder av de här från cirka 1877 någonting fram till ungefär 1930-talet. Så då ska vi se om vi kan få se en på den här Johan Johansson. För han hamnade ju på Långholmen då, centralfängelset. Och här får man ju veta, ja, att det är den här mannen och att han blev dömd då 1874 och fick då livstiden. Och han blev frigiven år 1900, så alltså han satt ju då i 25 år för mord då. Man får veta att han har grått hår och grått skägg, blå ögon, en rak näsa, en ordinär mun, att han är 1,75 lång. Och så här såg han ut då. Johan Johansson. Han satt alltså på Långholmen, centralfängelse. Ja, skulle man kanske kunna hitta något ting om den tiden? Ja, i kyrkoarkivet finns Långholmens centralfängelses kyrkoarkiv. Och man kan göra så att man väljer ett län om man inte vill skriva eller är lite osäker på hur det är inskrivet.
centralfängelset Långholmen. Och han satt ju där då från 1875 till år 1900. Så om vi tittar i den här volymen. Ska vi se om vi kan hitta något mer om honom. De flesta av de här volymerna för centralfängelset Långholmen är gjort ett index ner på personnamn. Så att man lättare ska kunna hitta de här personerna man söker efter. Och Johansson har vi där. Och här har vi en Johan. Och ja. 1831. Och här har vi ju då lite information om han. Vart han var född. Och att föräldrarna är avlidna. Och man får veta lite, ja, att han var gift och med vem. Och att där står också att hon även är dött för samma brott. Och hur, när han ankom hit. Och hur kristendomskunskapen är. Och ja, hur han har skött sig i fängelset och så. Och sen då när han blir frigiven då i 4 juni där då. Kunglig Majts nåd då, frigiven då. Och att han ej var supig och brott under rus. Ja, kyrkoarkivet. Blir väl kanske nästa steg när man börjar och ska släktforska. När man då har varit in i folkräkningen och hittat sin person kanske. Och så går man in i kyrkoarkivet då. Och jag har jobbat på inom Riksarkivet i snart 30 år. Och har ju då, min mamma hon släktforskade jämt och jag hade bestämt mig tidigt i unga år att nej, det där skulle jag inte hålla på med, det verkade jättetråkigt. Men jag hade inte jobbat länge på Riksarkivet förrän jag också blev fast i släktforskningen. Och då när det började finnas digitalt så blev det ju så att man satt ju på kvällar och nätter, ögonen. Och hjärnan kokar. Men man ska ju bara kolla det där allra lilla sista innan man går och lägger sig. Och så var det en kväll eller natt. Jag skulle forska på min farfars släkt som kommer ifrån Hjärna församling i Dalarna. Kommer ifrån en liten by som heter Skålö i Hjärna församling. Och här på sidan 62 hittade jag något. Ja, tyvärr kan jag ju säga så är jag ju inte släkt med den här mannen. Jag har provat, men nej. Soldaten Nils Nilsson Skåpråtta med hustrun Ingeborg Persdotter eller kanske möjligtvis fru Skåpråtta då. Och jag tänkte ändå det, nej men nu spelar hjärnan mig ett spratt. Det kan inte vara så illa att han heter Skåpråtta. Tänkte att ja, men det där måste jag ju kolla. Soldat, ja. Vad skulle man kunna hitta mer då? Ja, generalmönsterruller kanske. De finns ju från cirka 1680-tal till fram ungefär 1880. 85 då. 200 år militärer. Regemente, ja det må ju ha varit Dalregementet där då. Han bodde ju där i Hjärna. Och Dalregementet då för övrigt det äldsta indelta regementet. Kompani, ja jag tog reda på att Mora kompani tillhörde han. Och åren då när de här
husförhöret var. Ja, det var ju ungefär 1773-74 någonting. Vi har ju då gjort en indexering av de här generalmönsterrullorna. De är ju uppdelade regemente och så är det då vanligtvis 8 kompani och en regementsstab. Då kommer jag till första sidan då, Mora kompani. Och de är ju då uppdelad så att först så kommer ju då officerarna, väldigt fint skrivna är de ju då, de här. Alla kyrkböcker är ju inte alltid så himla vackert skrivna, men man hade ju regimentsskrivare då, så att de är ju oftast väldigt fina de här då. Och här har vi honom då, nummer 8. Skåprotta. Nils Nilsson. Och så får man då även den informationen att han är förrymd den 26 oktober 1772. Om det då beror på namnet eller inte, det vet man ju inte. Men han rymmer och han försvinner. Och den som ska ersätta honom då 1776, han ber ju allra nådigast om att få byta namn. Så han får ta sig namnet Dahlberg. Mora kompani är ju lite speciellt vad det gäller namn. Här har vi till exempel Mats Mattsson Jämtjock. De här namnen skulle ju vara lite granna som hade att göra med utseende och karaktär på de här soldaterna. Och så har vi då här då mina favoriter. Nummer 76, han var tydligen Vingården. Och 77, Julbock. Ja. Jag nämnde ju då att generalmönsterrullorna, de gick fram till cirka 1885 då. Men efter det så finns det ju inskrivningsrullor 1886-1901, och det var ju 1901 som man avskaffade indelningsverket och det blev värnplikt då istället. Det finns en flik som heter ämnesområde. Och där har vi då delat in de olika arkiven och databaserna i olika ämnen helt enkelt. Och självklart så finns det ju en som heter släktforskning här nere då. Där man kommer då till kyrkoarkiv, till de här folkräkningarna. Men lite andra databaser, arkiv, det som man kan ha stor nytta av när man släktforskar. Det finns något som heter medicin. Provinsialläkarnas årsberättelser finns från 1769 fram till 1869. Och 1865, det är ju ett antal år sedan. De här provinsialläkarberättelserna, där får man till exempel veta hur väderleksförhållandena var de här åren. Vädret är väl alltid något som vi diskuterar. Och det var ju väldigt viktigt tidigare naturligtvis. Det hade ju att göra med hur skörden blev och hur då tillståndet ute i de olika distrikterna var då. Och här 1865 i Järvsö så får man då veta att vintern den var måttligt kall.
Våren kall och blåsig. Lunginflammation och katarrer vore så som vanliga dessa årstider. Hans första hälft utmärkte sig genom ovanligt stark nederbörd. Hösten blev varm och torr. Och sen får man veta då att till exempel i mars så förekom det smittkoppor. I april, maj, juni var det scharlakans feber i många av de här byarna. Och i september då var det även smittkoppor igen i de här byarna. Och då blev det väldigt många fall av nervfeber. Man får ju självklart inte veta bara hur nederbörd och så här var, utan det finns ju då uppställt, ja, de olika, hur mycket sjukdomarna fall och så, men även om det har hänt någonting väldigt ovanligt i det här distriktet då. Så provinsialläkarberättelserna tycker jag att man ska ta sig lite tid och titta igenom. Vi har inte gjort något index till de här volymerna, men det finns för det mesta ett register i början, i alla fall på län och sedan de olika distrikten då. Vi ska gå tillbaka till specialsök. Det finns någonting som heter lokala undersökningar jordbruk. När vi frågade vaktmästaren i Riksarkivet Arninge vilket material han plockade fram mest till forskarna, så sa han det att lokala undersökningar jordbruk, det är det man mest vill titta i. Och det är klart, man vill väl kanske se om man kan hitta farfars torp och se hur många djur och vad man odlade. Det var hushållningssällskapet då på uppdrag av Statistiska centralbyrån som gjorde den här undersökningen. Och det omfattar åren 1913 till 1920. Och man tog lite olika delar av landet i olika perioder. Till exempel så var man i runt Ramsele 1916. Och de här lokala undersökningarna, de ligger i kartonger och det är väldigt, väldigt tunna blanketter som man har skrivit både på fram- och baksidan. Så det är väldigt mycket sådana här blanketter i varje volym, så att det tar oftast väldigt lång tid att få upp bilderna. Så att det är inget fel, utan det är bara så att det är väldigt mycket. Och här till exempel då, så var man i Ramsele 1916 och besökte den här gården då som ägdes av J.E. Eriksson. Och då får man veta vad han hade för djur. Han hade en vallack, två kor, en ungnöt, två kalvar, fyra baggar, två lamm, åtta getter, fyra killingar, ett gödsvin och tre höns. Och då på baksidan av den här blanketten då, så får man då veta vad han odlade och hur mycket mark han hade. Så ner på socken finns det ett index som är sökbart, men sen får man bläddra då. Tillbaka till ämnesområden kan vi gå. Kartor och
Ritningar är ju något och ganska mycket frågor om. Och då ska man tänka att de här gamla skifteskartorna, där är det ju lampmäteriet som har de här historiska lagaskifte och storskifte. Men det finns väldigt mycket andra både kartor och ritningar. Och SJs ritningssamling vad det gäller stationsbyggnader finns digitaliserat en del av. Och nu har jag lite problem här. Jag har något i vägen för min skärm. Vi löser det. Avträdeshus. ...1870 så hade man den här ritningen till avträdeshus på stationerna, alltså toaletten. Pudrettbod, det jag tycker det är ett så fantastiskt ord. Det var den kvinnliga delen då för kvinnor. Och här för männen då, pissoaren, vedbod. Så här skulle standardritningarna för avträdeshusen då på järnvägsstationerna se ut. Men det finns även en hel del vanliga standarder också i det här arkivet. Ämnesområden. Militaria. Det finns väldigt mycket militärt material digitaliserat. Och även något som heter indelningsverket GRIP, där man då kan få hjälp med vilket kompani och regemente soldaterna tillhör. Man kan skriva in en ort, välja socken. Vet man regementet så kan man ju självklart välja det. Om jag då vet att det är Dalregementet och jag väljer då i det här fallet då Mora kompani, så får man ju veta då de olika numren på soldaterna då och vart de hör hemma då. Och man kan sortera på ort, på socken eller på nummer. Och skåpråttare nummer 8, trots att han bodde där i Skåle i Järna, så tillhörde han Oxbergs rote där då, nummer 8. Men vad finns det mer då under militär? Ja, det finns en militärhistorisk ordlista som jag tillsammans med Björn Lippo på Garnisonsmuseet i Skövde har gjort. Det är ju lite ovanliga och konstiga ord i de här olika militärrullorna. Och då kan det ju vara en god hjälp. Man kan välja vilken bokstav man vill ha och titta på. Och sedan då finns det ju de olika rullorna då. Där fanns ju generalmönsterrullorna och det är ju de indelta soldaterna. Därifrån jag kommer då och bor i Ramsel uppe i Västernorrland och Ångermanland. Där hade vi inga indelta soldater, vi hade bara båtsmän. Och de hittar man i flottans rullor. Det finns de militära kyrkböckerna, för en del församlingar hade ju särskilda, regimenterna hade ju särskilda församlingar. Och lite kartor, ritningar. Och Krigsarkivet har ju en
enorm kart- och ritningssamling som är bra. Och då kan man ju välja vad det är man vill titta på då. Och jag vill titta på fanritningar. Dalregementet. Och då ser ni att det finns en knapp till här. Inte bara en bildknapp utan även en offert. Så om jag då vill ha en väldigt fin utskrift eller en digital fil av till exempel Dalregementets livfana här då från 1686, så kan jag då begära en offert då ifrån Krigsarkivet. Jag ska faktiskt gå tillbaka ytterligare en gång till Militaria. Där finns det en databas som heter Krigsarkivets porträttsamling. Och här kan man ju då söka bland de här olika porträtterna. Det är cirka 18 000 bilder både från armén och flottans porträttsamling. Men det är ju framför allt officerare från bilder på porträtt, målningar, kopparstick, miniatyrer från 1600-talet och framåt. Ankarström. Jakob Johan. Finns det en bild på? Det här är alltså kungamördaren. Gustav den tredjes mördare. Och då är det en gravyr av honom som man får se. Men har man hittat en officer så kan man ju självklart gå in här och titta om han finns med på bild. Vi ska titta en gång till här i Militaria. Där finns väldigt mycket som ni ser. Men Karl den XII:s skrivböcker. Och ni ser ju åren här då, 1690-1696 är denna. Och den andra skrivboken är ju från 1689. Och det var ju så att Karl den XII, han var född den 17 juni 1682. Så han är alltså 7 år när han då har den här skrivboken. Den 19 januari 1689 så ritar han av Nya Älvsborgs fästning. Väldigt fin tycker jag. Och har han ju även gjort något, vet inte, det är någon annan fästning eller om det är bara något som han har ritat. För att vara 7 år tycker jag att han var väldigt duktig att rita. Här har vi några som han ritar i september år 1689. Är väl någon uggla kanske? Och här uppe är någon form av fantasifågel kanske? Vet inte. Så de här skrivböckerna finns ju skannade som man kan gå in och titta i. I
det här ämnesområdet så ser ni ju att det finns ju en hel del ämnesområde. Och politik och diplomati finns det något som heter. 1914 så var det en insamling, en namninsamling för kvinnors rösträtt. Och de finns ju skannade här då. Och för Västernorrland då. Och finns även ett index med socknarna då, som det finns, som finns med här då. Och då ser de ut så här då, namn på damerna här, Gerda Björek. Antar att det där är hennes födelsår 1894. Hon är väl fröken kanske, eller? Och Bodelsen. Och här kan man ju då botanisera runt i de här olika. Sidensjö. Och här så finns det även om man då har lämnat frivilligt bidrag, men det var minst 10 öre som man skulle bidra med då. Som ni ser så finns det ju flera flikar än ämnesområde och specialsök som jag nämnt. Det finns A till Ö. Och där är ju de olika arkiven i bokstavsordning då. Ibland så kan det ju vara väldigt svårt att veta vad arkivet heter, så det kanske är lättare om man går in via det här ämnesområdet och väljer det område som det tillhör. Men man kan ju även använda det här A till Ö. Man kan skriva i fritextsök ett valfritt sökord och få träff eller inte, beroende på vad man söker på. Så finns det ju även en personflik då, där man kan skriva in personens namn och se i vilka arkiv som han förekommer, som finns registrerat då. Och här fanns då, fick jag bara träff på Nils Oskar Kihlberg i 1930 års folkräkning då, och det var ju det jag visade tidigare. Det finns något som heter bild-ID. Så har man ett bild, varje skannad bild har ju ett unikt bild-ID. Så har man bild-ID:et så kan man ju skriva in det här och komma direkt till den skannade bilden. Och jag tänkte som avrunda lite grann här då, men som avslutning tänkte jag då visa en karta över vad vi, ni kanske inte har en aning om var Ramsele ligger. Men för 320 år sedan så såg det ut ungefär så här. Den geometriska kartan över Ramsele såg ut så här då. De Sveriges äldsta storskaliga kartor finns ju också skannade.
Och de kan man hitta via ämnesområde, kartor, men även via specialsök har man ju kunnat hitta dem i alla fall. Oj, nu ljög jag. Okej, okay. Då hittar vi dem via ämnesområdet då, och kartor och ritningar. Det har faktiskt flyttats om lite grann under specialsök där när vi utökade antalet ämnesområden. Men här, Sveriges äldsta storskaliga kartor. Cirka 12 000 av dem. Och 150 är skannade. Och indelat då på landskap. Och en del finns då med transkriberad text också. Det kan ju inte vara helt, det är inte helt lätt alla gånger att läsa de här gamla kartorna. Nej, men nu de ligger på Riksarkivets där, för jag hamnade där. Ursäkta. Jag skulle klicka på loggan och hamna på startsidan igen. Från allra första sidan här på söktjänsten. Man kan ju gå till specialsök direkt om man nu vill titta i till exempel kyrkoarkiv, generalmönsterruller eller om det är folkräkningen som man vill titta på. Och som ni ser så det finns ju en hel del skannade arkiv. Jag kan väl som avslutning visa SCB:s utdrag födelse, vigsel och dödböcker. I många av de här församlingarna så kanske det har brunnit. Så det inte finns något annat än det här materialet från 1860. Till exempel Ockelbo är en sån församling som har brunnit hårt. Surahammar. Där det inte finns i stort sett någonting kvar av kyrkoarkivet. Eller att det är så att volymen som man vill titta på går för långt fram i tiden, för det är ju 70 års sekretess. Och då är det ju så då att, ja, vi kan välja förresten, 1949 kan vi ta, som är det sista året då som man kan hitta här. Så det är ju ett jättebra komplement. Det som inte finns i de här som finns i originalböckerna, det är ju dopvittnen och sånt. Men man får ju veta barnets namn och ja, föräldrarnas namn, vart någonstans i församlingen de bor. Och oftast så får man ju födelsår på föräldrarna och om de är gifta då, vilket år de gifte sig. Så SCB:s utdrag, födelse, vigsel och död. 1860-1949. Det är väldigt användbart när det inte finns något annat i kyrkoarkivet att tillgå. Jag säger tack för mig. Och finns det några frågor kanske? Tack så hemskt mycket, Maria. Mycket intressant föredrag. Det är ju svårt område det här, det är ju så otroligt stort. Det är ju hela Sveriges historia, hela samhället genom tiderna kan man säga, så det är ett litet nätt ämne med det som våra arkiv innehåller. Mm. Det som jag tänkte, om jag får säga något själv här bara först, det är att du och jag höll ju någon gång här för några år sedan ett gemensamt föredrag på släktforskardagarna när du pratade om digitala arkiv och jag om analoga arkiv. Man kan väl passa på också att påminna om att det är väldigt mycket som finns som inte är, finns digitalt. Ja, vad säger man att det är 5% eller 3%? 3% tror jag. Ja. Så det är ju, finns ju väldigt mycket jättefint material som man inte kommer åt via sin hemskärm.
kan vara bra att tänka på. Ja, det har kommit in lite frågor här, och, eller en hel del frågor kan jag säga. Och jag ska säga först att om den mån vi inte hinner med att svara på frågorna här inom den här utsatta tiden, så skriver jag här nu en e-postadress i chatten så att man kan mejla till den här adressen och ställa frågor också. Allra längst ner i chatten där, kundtjänst alltså utan prickar över A, @riksarkivet.se. Den första frågan som kom in här, Maria, då, den lyder så här. Är det något fotograferat i arkivet för Luleå cellfängelse? Är det något du vet på rak arm? Nej, det är det inte. Man kan gå via ämnesområde, och då finns det ett ämne som heter brott och straff. Och det fängelser som finns där finns ju här då. Så Luleå är ett exempel på det vi sa alldeles nyss, att det finns en hel del som inte är digitalt. Ja, det som finns för Norrbotten, det är de här fångförteckningarna. Där, men det är ju inte fängelset, utan det är ju fångarna här då, 1820 till 1906. Mm. Så visst, man kan ju gå in där och titta när man, om man vet att personen, ja, så finns det ju. Det är ju fängelserna, naturligtvis. Men det är ju inte så utförligt som det jag visade på Långholmen. Mer bara en förteckning när de kom och om de blir frigivna. Så det är så, vad som finns för Norrbotten. Så det här arkivet ligger hos Landsarkivet i Härnösand. Jajamän. Nästa fråga lyder så här. Jag har hittat en almoder i församlingsboken för centralfängelset Norrmalm 1821 och 1833. Kan jag hitta något domstolsbeslut eller liknande i arkiven? Det är ju så att det är ju lite domböcker som är skannade. Vi valde ju att bryta ut serien bouppteckningar ur domstolsarkivet. Så att då får man ju kontakta det landsarkiv, stadsarkiv då, som kan ha originalböckerna då, om man vill ha kopior av dem. Sen i fängelsearkiven så står ju, får man ju oftast veta datum för domslut. Jajamän. Så man får en genväg in i när det här har hänt, så man kan gå in i domböckerna på rätt ställe liksom, direkt. Ja, ja. Entra besöker man ju landsarkivet eller stadsarkivet själv, eller så kan man ju gå in och göra en beställning av de här kopiorna. Och det är klart, ju mer uppgifter man har med sig, både om man åker dit eller om man skriver, är ju bra att underlätta sökningen. Nästa fråga gäller bouppteckningar. Kan du ge lite information om hur man hittar bouppteckningar? En snabb gång. Ja. I digitala forskarsalen så finns det skannade bouppteckningar fram till och med cirka 1860 för hela landet. Cirka. Och det är de skannade bouppteckningarna. Sen så finns det ett bouppteckningsregister som inte är komplett för alla län. Men man kan ju prova att göra en sökning här. Och mycket av, alltså, de är ju kopplade. Får man träff här så är den ju kopplad direkt då till den skannade bouppteckningen. Då ser man ju här då, finns det en dataskärm här då, så kan man ju klicka på här då, så får man ju se den då. Kommer direkt här då till den skannade bouppteckningen. Där. Ja. Men det är fram till cirka 1860. För några härader finns det, häradsrätter finns det längre fram, men det är några bara.
Sen är det speciellt också för tiden efter 1980. Ja, mellan 1980 och fram till den 30 juni 2001 så kan man ju gå in på Riksarkivets hemsida, riksarkivet.se, och beställa en kopia av den. Och de finns ju digitaliserade. Så väljer man att få svaret via e-post så har man det inom cirka en timme och det kostar inget. Bra, vi går vidare. Det är raskt här, det är några frågor. Finns det något arkiv där det står om en soldat deltog i fälttågkrig eller blev tillfångatagen och satt i fångläger? Frågar Marie här. Ja, alltså det kan ju stå i generalmönsterrullarna som gjordes då ungefär var tredje år. Sedan finns det ju andra rullor, arméns rullor. Före 1723 och efter 1723. Det finns ju, ja, men där finns det inte det här indexet som vi har gjort på generalmönsterruller så att man lätt kan hitta till rätt kompani. Men man kan ju skriva på fritext, till exempel Dalregementet. Och få veta liksom vart, vilket år och sådär då man behöver. Sen kommer en annan fråga om militären. Jag har en varieringskar 1808. Kan jag hitta honom någonstans? Frågar Lillemor. Ja, det kan man ju. De brukar vara inskriven efter de ordinarie. Men finns ju här Vargering och friskyttekåren här, Dalregementet 1808-1809 till exempel. Extra personal. Ja, precis. Och det är ju samma extra botsmän, de heter ju fördubblingsbotsmän då, så att det var ju också extra. Marit frågar här, jag har en person med kommentaren dömd i kyrkboken, hur hittar man info om det? Ja, står det bara dömd, då kan det ju vara lite svårt. Mm. För ofta så står det väl att de är dömd för någonting och när. För står det bara dömd, då kanske man får backa tillbaka in i husförhörslängderna och gå lite längre bak då, tills det första gången man upptäcker att det står dömd. Och då bör det stå mer än bara dömd. Mm. Ja, det kan ju, man får leta lite. Ja. Nästa fråga är ett konkret. Var hittar man bild-ID? Vadå? Var hittar man bild-ID på en digital bild i? Jajamän, då tar vi fram den här vargeringen då. Så. Och här på kan man ju, jag har ju valt att ta bort det. Här har vi ju bild-ID då, om bilden. Här är det speciella bild-ID:et. Man går in i informationen där på sidan och kollar. Ja, precis. Och den kan man ju välja att stänga ner eller ta fram om man tycker att den är liksom i vägen. Just det. Här är en till fråga. Jag tror faktiskt att det är den sista. Var hittar man gårdar, till exempel Sjuhult i Kronobergs län, om man är intresserad av en gård som heter så? Oj, ja. Det finns ju lagfartsböcker, om det är det man tänker på, 1875-1933. Men då måste man ju veta vilken inskrivningsdomare eller tings. Och det finns inte någon större sökfunktion just nu, om det är det man menar. Eller är det husför för gårdarna? Det är en stor fråga. Vi kanske kan be den här frågeställaren att kontakta oss. Så kan vi berätta lite mer, för det är ju som sagt en väldigt stor fråga. Jajamän, väldigt stor. Ja. Ja, det var nog, vi har fått några såna här frågor på frågorna, men någon frågar här,
3% är skannat av vad? Jo, av Riksarkivets bestånd. Mm. 80 hyllmejl ungefär. Ja. Har ju Riksarkivet. Då är det ju Riksarkivet, det är ju, innefattar ju även landsarkiven. Ja. Vi är ju en och samma myndighet. Riksarkivet runt om i hela Sverige. Precis. Ja. Vi får nog sätta streck där, för nu är klockan 12:30 och be alla, om det är någon mer som har en fråga, så skriv gärna till den här adressen som ligger i chatten då, och säger, påminner om igen, kundtjänst, alltså kundtjänst utan prickar över A, @riksarkivet.se. Och tack till dig Maria och till alla er som har deltagit och ställt frågor. Och jag ska säga allra sist här att vi återkommer med nästa lunchföredrag den 11 februari. Samma tid, 11:30. Och då kommer det handla om den senaste utgivna delen av bokverket, Det medeltida Sverige, kartläggning av medeltidens bebyggelse, som ett stort projekt inom Riksarkivet. Det medeltida Sverige är ju en vetenskaplig bokserie som visar vad medeltidens gårdar, torp och städer var belägna och vilka som ägde jorden. Och det är Riksarkivets Hanna Källström som har författat den senaste boken i det här projektet, som kommer att berätta då om den 11 februari om hur de jobbar, och exempel från hennes den här senaste boken då, som handlar om Lagunda, Åsunda härader och Enköpings stad i Uppland. Så välkomna då, och också välkomna att besöka oss för att söka bland de här 80 hyllmejlen som finns runt om i landet. Och information om var vi finns, vilka tider vi är öppet och hur du kan beställa fram material till läsesal finns under Kontakta oss på vår webbplats riksarkivet.se. Hjärtligt tack för idag. Hej då.